nu. Du vet ju att jag inte har... Jag har inte tid med det här. Kom hit nu. Kom hit nu. Du måste bli ren. Så. Så, så, så. Måste bli ren, förstår du väl? Jag tvättade mig igår, i alla fall i förrgår. I förrgår, ja, där ser du. Idag som det är avslutning i skolan och allting. Och så ska du förstå en nöje. Ja, men Snucke, jag tänker ju inte göra det illa. Det säger du bara. Alltså, Snucke, tvål och vatten har ingen dött av. Hur skulle det se ut om du kom till avslutningen och såg ut som en gris? Vad skulle folk säga? Skulle vi säga nöf, nöf då? Mm. Inte i örat, inte i örat, inte i örat! Men, alltså, jag tror pojken är galen. Du kan ju inte gå med smutsiga öron hela året i alla fall. De är inte smutsiga, det är bara lite damm i dem. Ja, jag ska ge dig för damm, ja. Så, ja. Oh. Det börjar ju faktiskt se riktigt mänsklig ut. Jag känner ju knappt igen dig. Vilken tur, då kanske jag klarar mig förbi Ola. Han har sagt att han ska spela med gul och blå innan skolan är slut. Ola, hör du, hälsa den där Ola att om han så mycket som rör ett hårstrå på dig så ska han få med mig att göra. Ska du tvätta honom? Nej, men jag ska i alla fall tvåla till honom. Det skulle jag alltid vilja se. Va? Ska ni skjorta också? Nej, den sticks, den sticks, den sticks, den sticks! Nu så har han inte syns till med bilen. Ja, det är halt idag. Vi tar en vända till. Yep. Du får inte vara här. Får jag väl? Nej, det får inte sitta någon i entrén. Varför har de då ställt stolar här? De är upptagna. Av vilka då? Av de som ska flytta. De bor på 20, men nu måste de flytta. Varför då? Tja, världen har väl vräkt ut dem. Det gör de, men alla han inte tycker om. Får han det? Ja, det är väl hans hus. Och han kan vräka dig med om du sitter där och glor. Har du sett Snucke? Nej. Din
infame lilla sadist. Jag ska ge dig. Nåd! Får jag klubba? Aj! Alla stora tycks hjälpa mig nu för tiden. Plantering, det där. Det är visst en plantering. Det är en buske som är snockes och det ska bli ett stort träd. Plantering. Det där är ju bara en gammal strephög. Det är inte alls det. Försöka. Undan ungar! Annars ska jag flytta på. Ska du bli överkörd i snowball? Det klarar sig! Vilken tur att jag inte planterar en palm. Jaha, ja. Då skulle du väl vara nästan allt det här då. Har vi bara att lasta bilen? Efter frukosten, ja. Ja. Kan du undra varför de flyttar ifrån en sån här fin lägenhet? Fin utsikt och allt. Hyran är väl för hög? Jag har hört att den blir högre och högre upp man kommer. Ja, nu är det tomt här. Jag kan undra om de har en öl i köket. Kan inte tänka mig. Titta! Vad tycker du? Fint. Förlåt mig. Jag visste inte att någon var kvar här. Jag tyckte att de sa på fastighetskontoret att det var tomt. Om vi kunde flytta in idag? Ja. Jaså? Ja, nu går det bra. Vi är ju klara här. Fast det kanske borde städas lite bättre. Det kan bli sen. Ja, du vet, vi har inte mycket möbel. Vi har bott möblerat i ett år och det var, vad var det? Ett år och 7 månader, ja, du vet. En jag där, en hund där, en... Ja, det är verkligen skönt om man har sitt eget. Ja, men jag är inte van vid så högt hus. Fin utsikt. Ja, hörde du det? Tack för det. Ja, sen går vi till honom. Tack. Jaha. Då går vi då. Och lycka till får man väl säga. Ja, tack. Ert flyttlass kommit här. Står vi i vägen där nere? Nej, du vet, vi har inte någon flyttlast. Allt vad vi har, det har vi i såna väskor här. Det är allt vad vi äger. Vi har bort möblerat. Ja. Det är mycket möblerat på 65 kvadrat. Ni kan väl sprida ut det lite grann? Ja, ja, det kan vi göra. Hej då! Hej då! Du, äntligen en fri man, va? Jag ska tala om för dig en sak. Jag tycker att Sverige är bäst på många sätt. Du vet, de har höga hus, de har allting. Fast man är en fri man bara när man har sin egen våning. Då är man accepterad. Då är man till och med nästan svensk. Vad är det?
Sverige mot tyst. Ja, Sverige är man tyst när man bor möblerat. Men inte när man har sin egen våning. Va? Vad var detta? Grannar. Vad är det? Jag kan inte. Jag får svindel. Jag kan aldrig bo här. Jag är van att bo på mark. Nej, så jag så. Det går över, va? Du tittar på svenskarna. Var vant sig. Jag ska tala om för dig att det är en status att man bor så högt upp. Ja, du och jag hade tur. Vi får bo ännu högre än flesta. Du vet vad ska vi göra alltså? Vi ska hälsa grannarna sådär. Så står jag sådär och så kommer en granne och säger god morgon, Serkovic från 20. Ha? Vi får många vänner. Tror du? Ja. Tror du det? Ja visst. Jag tycker att svenskarna håller kanten. Ja, men de håller kanten om man bor med blera. Men om man bor på 20. Hoppa, la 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 la. Men inte nu. Det är nog bäst jag gömmer mig med en gång så inte Ola hittar mig. Susa får stå istället då. Räkna till 100 sakta. Men jag kommer inte ihåg hur man skulle säga när man har hittat någon. Vet du inte det? Du ska slå i stolpen och säga dunk för Lotta till exempel. 1, 2, 3. Ja, och den som först blir dunk jag får stå nästa gång. Okej, tjingelibang, sätt igång då. Ja, då tar vi rasket. Du, jag borde köpa glädlampor, va? Och jag borde tänka på lite mat. Ja, men vadå, vi har inte pengar. Det här läget, det kostar mycket pengar, va? Ja, men det gör ingenting. Den är på 20. Och sen, vi är så lyckliga, du och jag, va? Tycker inte du? Ja, men jag ängslas för grannarna. Jag tror inte att de tycker om oss. Vi är Oskarssons på 19. Ja, vi är Sergovic på 20. Har vi stort här? Nej, inte alls, inte alls. Nej då, vi hörde bara att ni var nyinflyttade och tänkte vi att vi skulle komma med lite flyttgröt som vi säger här i Sverige. Ja, det är inte något märkvärdigt eller bara några smörgåsar och några öl. Nej, men vad snällt. Inte alls. Tack, inte alls. Det är klart man ska hälsa välkommen. Ja. Förr var det lite stelt här i huset, men nu på senare tid har folk har blivit särdeles snälla. Har du hört talas om julklappsfonden? Ja. Nej. Jag ser inte det. Ja, det är bara ett exempel. Jaha. Ja, just det. Ja, visst. Vi tänkte vi skulle överlämna den här. Det sägs att det är en liten pojke som äger den att den får tur med sig. Ja, ni kan hålla den tills vidare. Ja. Men han kommer nog snart och frågar efter den. Ja. Men kom in. Kom in. Varsågoda och sitt här. Ja, men här är inte möblerat.
Ja, men det spelar väl ingen roll. Inte gör det någonting. Nej då. Det var trevligt att få komma. Ja, verkligen. Hoppas du kommer att trivas. Ja. Snocke!